nu har det hänt igen. För lång tid vid bildskärmen, datorn eller telefonen. Kanske händer det också ibland. Jag heter Göran Mörkeberg. Jag är fysioterapeut och auktoriserad fältpedagog. Och idag tänkte jag ge några korta tips som jag själv använder mig av när jag fastnar framför datorn för lång tid. Det första jag brukar göra då är att jag tar av mig glasögonen för att jag ska kunna komma tillbaka till något mer naturligt. Även om det är lite suddigt så blir det en annorlunda belastning för ögonen och synen. En regel som många rekommenderar men som är svår att följa, det är en regel som vi kallar 10-10-10. Och det innebär att var tionde minut så bör man ta en kort paus på kanske 10 sekunder och bara rikta blicken mot någonting 10 meter bort. Eller kanske ut genom ett fönster eller så. 10-10-10. Enkelt. Jag ska ge dig ytterligare ett tips idag och sen kommer jag tillbaka med fler tips. Och det är en sak som man också kan göra väldigt kort, behöver inte ta mer än en minut eller så. Och det är helt enkelt att man gör det mörkt för ögonen. Första steget är att jag blundar. Det blir inte helt mörkt då bakom ögonlocken. Så det jag kan göra för att göra det mörkare, det är att täcka ögonen med handflatorna. Jag kupar mina händer så att det inte är något tryck på ögonlocken. Fortfarande blundar jag. Och hur ser det ut bakom mina ögonlock? För mig är det lyckligtvis alldeles svart. Det kan ibland när jag är stressad vara så att det finns en del ljusa fläckar eller rent av finns mer. Det går mot gult, orange eller rött. Det lär då vara ett tecken på att min synnerv är stressad. Sedan tar jag försiktigt bort händerna. Jag känner att det blir ljusare och sedan öppnar jag försiktigt ögonen. Och redan efter de här två korta sakerna så känns mina ögon mer avslappnade. Och jag kan fortsätta en liten stund till. Jag kommer tillbaka med lite mer tips om hur du tar hand om dina ögon. Så tack för uppmärksamheten och hej då.